När man talar om vem som startade första världskriget så brukar man peka ut Tyskland. En vacklande militärstat med en modern, hårt arbetande befolkning som ville förbättra sin status i världen. Ledningen för krigsmakten var besatt av pompa och ståt och fullt medveten om sönderfallet i Tysklands kolonier. Alla förväntningar riktades mot en man som symboliserade den här världen, kejsaren Wilhelm den andre. Han var nyckelpersonen för Tysklands ambitioner att vara ett imperium och en levande symbol för den nationella stoltheten. Tysklands avsikter gentemot andra länder i Europa var både hotfulla och osäkra. Ändå hade kejsaren tagit över ett land som var inriktat på fred. Kansler Otto von Bismarcks sluga diplomati hade hållit Tyskland utanför krig sedan 1871. Bismarck hade inga planer på att utöka Tysklands gränser. Istället ingick han överenskommelser och allianser för att ha goda relationer till andra stormakter, såsom Storbritannien, Frankrike och dubbelmonarkin Österrike-Ungern. Mest av allt ville han undvika ett krig mot Ryssland. Men Wilhelm den andre saknade respekt för den ömtåliga maktbalans som Bismarck skapat. Kejsaren tyckte att han representerade ett nytt Tyskland. Han pensionerade Bismarck, bröt överenskommelser och ersatte diplomati med militär expansionspolitik. 1912 spreds nyheten att Tyskland byggde upp en ny flotta och hade utökat sin armé som var Europas största. Då förvandlades plötsligt landets eventuella bundsförvant Storbritannien till en möjlig fiende. Tyskland hade bara en trogen bundsförvant. Den ömtåliga dubbelmonarkin Österrike-Ungern som styrdes av den åldrige kejsaren Franz Josef. Människor som ville se en förändring försökte påverka grupper som hållit fast vid sina traditioner i århundraden. Den ryska dynastin Romanov symboliserade en värld som verkade stå opåverkad inför sådana hot. Tsar Nikolaj den andre tillhörde dynastin Romanov. Nu stod även Ryssland inför en ny tid. I Tyskland delade många i medelklassen kejsarens åsikt att den tyska kulturen var överlägsen. Tyskland ville styra Europa genom att bilda en centraleuropeisk region bestående av Belgien, Luxemburg och delar av de nordfranska områdena. De slaviska folken på Balkanhalvön, som fortfarande delades mellan Österrike, Ungern och det osmanska riket, gjorde uppror och krävde självständighet. Det var särskilt oroligt i Serbien eftersom Österrike-Ungern hade hindrat serberna från att få tillgång till Adriatiska havet. Den 28 juni var tronföljaren ärkehertig Franz Ferdinand av Österrike och hans fru på officiellt besök i staden Sarajevo, huvudstaden i Bosnien-Herzegovina. Han blev skjuten av en serbisk student. Österrike la skulden på Serbien. Serbien hade nämligen länge uppmuntrat de slaviska folkens uppror mot Österrike. Tyskland, som var Österrikes allierade, tog genast tillfället i akt. Österrike ställde ett ultimatum som den självständiga staten Serbien inte accepterade. Serbien fick stöd av Ryssland, avfärdade ultimatumet och mobiliserade sina trupper. Den 28 juli 1914 svarade Österrike-Ungern genom att förklara Serbien krig. Systemet av olika allianser gjorde att nästan hela Europa drogs in i kriget. Den så kallade trippelententen bildades 1907. Det var en militär överenskommelse mellan Frankrike, Ryssland och Storbritannien som bemöttes med en allians mellan Tyskland, Österrike och Italien som kallades trippelalliansen.
När fler länder gick med på båda sidor kallades allianserna senare för ententen och centralmakterna. Österrike anföll Serbien den 29 juli 1914. Tyskland väntade sig att den ryska armén skulle ingripa när deras allierade Serbien angreps. Det var också vad som skedde. Frankrike mobiliserade sina trupper den 1 augusti. Den 4 augusti gick Tyskland till attack genom en invasion via Belgien. Belgien var neutralt och landets neutralitet hade garanterats av Storbritannien. Det innebar att Storbritanniens ära sattes på spel. Kriget började på allvar när Storbritannien mobiliserade sina trupper. I april 1915 använde tyskarna ett nytt vapen på slagfältet, giftgas. Den fick fruktansvärda konsekvenser för soldaterna i skyttegravarna. Vinden behövde bara ändra riktning för att de giftiga gasmolnen skulle blåsa tillbaka på den armé som släppt ut gasen. Gasen var ett riktigt massförstörelsevapen som innebar ett nytt tragiskt kapitel i militärhistorien. Vetenskapens framsteg användes i krigets tjänst. Ententens trupper var oförberedda på det nya vapnet. De fick ta till improviserade skydd som tygstycken indränkta i urin som sattes över ansiktet. I Ryssland gjorde både armén och folket uppror. Massakern i kriget och allt lidande i hemlandet hade gjort befolkningen desperat. Politiska protester hade alltid hållits tillbaka av tsartrogna trupper, men inte den 24 februari 1917. När soldaterna beordrades att skjuta mot civilbefolkningen sköt de istället sina befäl och förenade sig med folket. Arméns revolt förvandlade upproret till en revolution. I december skrev bolsjevikerna under vapenstilleståndet med Tyskland. Den 2 april 1917 förklarade USA krig mot Tyskland och den 2 juni gick Grekland med i kriget på ententens sida. I början av 1918 hade den tyska befolkningen svårt att härda ut längre. Ententen, deras motståndare, var också utmattade. Slutet kom plötsligt innan året var slut. Ett tyskt angrepp vid västfronten var ett sista försök att få ett övertag. Under krigets sista veckor deltog 9 amerikanska divisioner i striderna nordost om Paris. Den tyska armén drog sig nu tillbaka längs hela västfronten. Slaget som ledde till italiensk seger började på Monte Grappa den 24 oktober 1918. Den bittra sanningen rapporterades till den tyske kejsaren sent i oktober. Tyskland var på väg att förlora kriget. Måndagen den 11 november 1918 fick soldaterna vid fronten höra att freden var nära. Klockan 11 den 11 november 1918 tystnade första världskrigets vapen. Det blev en otrolig glädjeyra efter allt fruktansvärt som hade hänt. Freden slöts i Versailles den 28 juni 1919. Det sades att inga fler krig skulle äga rum i mänsklighetens historia. Det var det viktigaste.